Du, imorgon blir det spännande. Då är det både bronsmatch och final i hockey-VM. Läs spelschemat och annat på vår hockeysajt tv3.se/hockey. Homme råkar åstadkomma en radioaktiv läcka snart i The Simpsons-filmen. Programmet presenteras av Bet365, störst på live odds. Vet du var man kan se film online? Sveriges snart mest kända plats för film online. Hur hård ska man vara egentligen? Prova just nu på viaplay.se. It was VIP all the way. It's wonderful to have money, but you have to work for it. In Beverly Hills, it's who you know, and I know everyone. We have to suffer for beauty. Real Housewives of Beverly Hills, premiär 30 maj på TV3. Här kom det första smällen, här började golvet skaka. Ara Abrahamian berättar om jordbävningen som förändrade hans liv. Det är den svåraste tiden på grund av att vi inte hittar henne. Och så om att befinna sig på flykt från ett krig. De skjuter från 1 kilometer håll. Det är mycket sniper och så som man var försiktig. Och om beslutet att ensam lämna Sovjet för ett liv i Sverige. Det gäller liksom att inte ge upp. Det är det han är. Det blir bättre. Söndag 22 maj på TV3. Det blir bättre. Presenteras i samarbete med Rädda Barnen. I'll always be too young to be grey. Nöj dig inte med något annat än Excellence från L'Oréal. Den enda hårfärgen som skyddar i 3 steg och täcker grått hår. Excellence med prokeratin vårdar varje hårstrå. It protects before, during, after. De fylligaste färgerna utan grått hår. Excellence från L'Oréal. We're worth it. Nu bygger vi på Sova om de flesta av våra sängvaruhus. Det ska bli ännu enklare för dig att välja rätt säng. Välkommen till vår stora ombyggnadsrea. Nu säljer vi ut både demosängar och nya sängar med upp till 40% rabatt. Sova, världens sängsortiment. Your skin's never felt anything like this. L'Oréal introducerar en foundation med borste för ett perfekt resultat som håller hela dagen. It resists this. And even this. And this. En fräsch känsla från morgon till kväll. Oemotståndlig. Nya Infallible Brush från L'Oréal Paris. Världspremiär på bio. We know you're in possession of that. You could guide an expedition. You are Jack Sparrow. There should be a captain in there somewhere. Mermaid waters be our path. Right, Ben. I wish to report a mutiny. How is it we can never meet without you pointing something at me? Pirates of the Caribbean. I främmande farvatten. Världspremiär på bio onsdag 18 maj. Vi vet hur det känns att ha ilande tänder. Nya Pepsodent Sensitive Expert med happmineral som sätter sig på dentinkanalerna ger inte bara snabb lindring utan också med hjälp av zink ett långvarigt skydd. Så att du kan uppleva de extrema njutningarna igen. Nya Pepsodent Sensitive Expert. Snabb lindring och långvarigt skydd. Imorgon har du 6 timmar hockey att se fram emot. Bronsmatchen börjar 15:30 på eftermiddagen och finalen 8 på kvällen. Nu är American Pie Presents The Naked Mile.